Come no, bel sito Ronda, come è nu? Obel! Obel, kom igen, snabba slag, det är sista ronden, en minut kvar. Kom igen Abel, kom igen Abel, kom igen! Yes. Vad var det inte? Säkring. Vadå? Ja. Abel. Abel. Just one. Bra, man. Ja, lite strömavbrott här, men nu har vi ett resultat. Och segrare med 27 poäng i röd ringhörna, Abel Ibisevic, Örebro.